sjunga från salmen 546. Bevara Gud vårt fosterland, de fem första versen. Igen fått hissa den blåvita flaggan. Denna dag så vajar den friskt, som vi alla kan se. Jag vill utgå ifrån vår flagga och säga några saker den här stunden när vi står här vid de stupades gravar. På ett speciellt sätt vill ihågkomma alla dem som har gett sitt liv för att vi ska få vara fria. Vi får ha den blåa färgen i vår flagga. Den blåa färgen, den talar om hopp, om visioner, om framtidstro. Blåa färgen är hoppets färg. Och vi vet att inte minst i dessa dagar är det viktigt att vi får påminnas om det och viktigt att vi får behålla hoppet och visionerna. När vi säger det tänker vi inte minst på ungdomen och arbetslösheten som många får kämpa med. Vi behöver frimodigt hissa flaggan och liksom säga med det, vi ger inte upp. Vi vill tro på en framtid. Vi vill bäras av nya visioner och av tro på att det finns en framtid också för oss. Samtidigt är ju också den blåa färgen himmelens färg. Därför att hoppet och himlen hör ihop. Att leva utan himmel blir instängt, det blir unket. Att få leva med en öppen himmel, det är som att få öppna fönstret i ett unket rum och låta den friska vinden blåsa in i rummet. Den blåa färgen, himlens färg, får alltså påminna oss om att vi också får låta Guds visioner, Guds tankar också blåsa.
kan därför också Paulus med vånda utbrister han att det finns så många som lever utan Gud och utan hopp i denna värld. Han ser att där finns en koppling. Det finns en koppling mellan Guds tro och hopp. Så låt oss därför den här stunden vara glada över att vi får äga den blåa färgen i vår hand. Vi har den vita färgen, renhetens färg, som talar om den rättfärdighet som vi inledde med. Rättfärdighet både i bemärkelsen av det som är sant och riktigt, men också rättfärdighet i bemärkelsen Guds rättfärdighet. Ett land behöver byggas upp av lagar och förordningar. Ett land behöver byggas upp utgående från Guds 10 bud. Det påminner oss den rena färgen, vita färgen, renhetens färg. Men samtidigt vet vi också att den här färgen, den hotar ständigt att smutsas ner. Vi får också gång på gång ta del av skandaler i vårt land som talar om hur korruption på olika sätt kan smyga sig in också i vår demokrati. Talar om mutor, talar om hur ledande personligheter tycker vi har gjort bort sig och så vidare. Renhetens färg smutsas ner. Samtidigt får vi utbrista: vem är vi att döma? Är inte också du och jag med och smutsar ner den vita färgen, renhetens färg, i vårt land? Därför behöver vi också ta med det sista som också finns i vår flagga: korset. Korset, som talar om rening, förlåtelse, frihet och kärlek och gemenskap. Utan korset så finns det i grunden inget hopp. Utan korset finns det i grunden ingen renhet. Därför får vi, som vi också har utbrustit i gudstjänsten idag: o land, hör Herrens ord. Må vi få behålla korset i vår flagga, och korset som en djup realitet i vår tro, för att på det sättet få behålla både hoppet i den jordiska tillvaron, men också det himmelska hoppet, och också få behålla renheten, sanningen och rättfärdigheten, både med verkelsen, det som är sant och riktigt, men också som försoningens och förlåtelsens tecken. När vi står här idag på självständighetsdagen vid dessa minnesstenar, så är det på nytt också den här stunden en minnesstund, som det alltid är när vi samlas här ute. Många tankar går till kära som stupade ute vid fronten. Många fick, som vi vet, och har fått leva sitt liv utan far. Vi har också änkor fortfarande mitt ibland oss. Vi har krigsveteraner som där fick lämna sina kamrater vid fronten. Vi har syskon som blev utan sin bror och så vidare. Vi behöver också påminna oss om dem denna stund. Låt oss därför ännu förenas i bön. Kära himmelske far, tackar vi dig för hoppets tro som vi har fått genom Herren Jesus Kristus. Tack för himmelens färg. Och vi ber om att få behålla den i vårt land. Vi ber inte minst denna dag för ungdomen. Goda bud.
tackar dig för att du som enskild också får skynda fram till ditt kors, där också vi har varit med oss. Med vördnad och tacksamhet. Larsmo kommun, Larsmo församling. Till våra stypade bröder. Jakosta heide. Riktigt mig. Hedrar minnet av våra stupade kamrater, Jakob Tasneidens krigsveteran. Kriget 1918 fallnas minne hedras. Jakob Tasneidens krigsveteran. Thank you.
sång.